Det har kommit oerhört starka reaktioner såklart från islamistiska Hamas som hotar med våldsexplosion och palestinska myndigheter, men också från andra arabländer som Förenade Arabemiraten, Saudiarabien. Men även den israeliska oppositionen är kritisk och kallar det här besöket för en onödig provokation. För vi hörde ju att vi hörde hur kallade den ministern hittar mot arabemiraten för Yeah.